så vevar det lite. Ja, låt den gå bara om man behöver. Sen vevar det så fort han slutar rusa. Ska jag hjälpa dig, Hova? Nej, det är ingen kämpe. Nej. Ut backar. Ja, underifrån. Ja. Det gör inget om du blir blöt nu, vi ska snart åka hem. Så ja. Ja, men det gör inget. Sådär. Ja, jag är fish. Bra. Fish. Vänta då. Jag ska släppa tillbaka den här med nävarna. Ja då. Jag ska ta bort den här bara. Den satt bra. Så. Där är nog. Är du nöjd? Ja, men jag vill fortfarande fortsätta. Nej, nu åker vi hem, va? Kom igen, klockan är inte 4. Det är jättekul att fiska.